hur börjar man ens en video som denna? Det kändes så självklart för mig att jag skulle spela in den idag efter att jag hade sett Therese video i morse. Men nu känner jag mig faktiskt lite mer berörd än vad jag hade tänkt att jag skulle vara när jag satte mig ner och spelade in det här. Jag tänker att om jag gör det här så kommer mina fantastiska följare och universum hjälpa mig att sprida den här videon så pass mycket att den kanske når hela vägen fram till dig, Therese. För mig känns ångest som bara odefinierat obehag och oro, skuld och dåligt samvete. Det känns som att man har gjort någonting fel och att man snart ska bli påkommen. Många gånger när ångesten är som värst så äter den liksom upp allting inifrån. Jag tänkte att jag inte skulle filma för att det blir så konstigt avbrott mitt i allt det glada liksom. Så jag tänker att ja, vi får se, antingen så är det här i kronologisk ordning när jag ligger på rummet och gråter under bröllopet, eller så är det typ i slutet av videon när jag vill visa liksom det som inte syns på kameran. Idag skulle jag säga att jag är en lycklig tjej med dåliga dagar, såklart. Till skillnad mot tidigare när jag var en olycklig person som ibland hade bra dagar. Man är inte onormal, utan det är helt accepterat att ha dåliga dagar och att ibland inte må så bra. Jag vill egentligen bara säga tack för att du har gjort så stor skillnad i mitt liv och i många andras liv. Du har varit en stor inspirationskälla, både för mig privat och för mig på YouTube. Det var när jag läste hennes bok Ibland mår jag inte så bra som jag verkligen fick upp ögonen för henne. Och jag lyssnade på ljudboken när hon läser upp det själv, och det gjorde så otroligt stor skillnad för mig i mitt liv. Jag har vuxit upp med ångest och haft det hela livet utan att egentligen veta vad det har varit. Och det var så stort för mig när jag i liksom vuxen ålder, efter att jag hade fått barn, insåg att den här känslan jag har burit på hela min uppväxt och de här tankarna har ett namn. Det heter ångest. Och det var ju också först då jag faktiskt kunde börja arbeta med min ångest och acceptera den. Jag kommer visa i slutet av videon också, för jag sökte fram lite olika klipp som jag ville ha med i den här videon. Och då säger ju Therese också det, att det som hjälper är att acceptera att ibland har man ångest, och så är det bara. Det är en del av livet. Jag gick i en KBT-grupp och fick lära mig just det, att tillåta de här känslorna och tillåta även de fysiska symptomen att liksom komma och passera. Att det lite blir som meditation, att liksom tankar får komma och gå. Och det är lite samma sak med ångest. Och idag mår ju jag så ofantligt mycket bättre. Jag mår så bra idag att jag ibland måste nypa mig i armen. Men jag har ju verkligen inte alltid mått bra. Och det är också därför hon har varit en väldigt stor inspiration för mig när jag har startat min egna YouTube-kanal. Även om min inte alls når hennes, vad ska man säga, storhet, så har hon inspirerat mig till att våga vara liksom naken och ärlig i mina känslor, och jag delar med mig av det i mina videor. Och jag kände väldigt tidigt att jag har inte gått igenom det jag har gått igenom i livet. Jag har inte mått som jag har mått för att jag bara ska hantera det själv eller hålla det för mig själv. Jag vill dela med mig. Jag vill också kunna hjälpa till att få någon att känna att de inte är ensamma. Och därför pratar jag mycket om det. Jag har en spellista. Jag har alla mina videor som handlar om psykisk ohälsa på ett eller annat sätt, eller där vi pratar om kanske ADHD eller autism som finns i vår familj också. Men tack Therese, och tack till alla er som har tittat på den här videon. Kärlek till er alla. Puss och kram. Någonting som har hjälpt mig, det är att ibland acceptera bara att ångesten finns där. Den är en del utav livet.